De verkar trivas ihop. Och pappa Mikael Lundborg då, som är professionell travtränare, han säger det är bara Eddie the Eagle som vi låter henne köra. Ni ser här, det är alltså Victoria som träningskör Eddie the Eagle. Han är extremt pålitlig, väldigt snäll och godmodig. Och i tillägg får man säga, för att han ska komma upp i puls, de kör nämligen jobben, arbetena tillsammans, pappan och lotten, så får hon köra i tyngre vagn för att han ska komma upp i samma puls som de andra träningskamraterna. Så är det Digel, det hålls tummar i Danmark där. Men vi gör oss redo för avslutningen, V75-7. Varsågoda! Och det har alla förutsättningar för att bli en fartfest. Vi avrundar med ett försök i bronsdivisionen. Det handlar om sprinterdistans 1640 meter. Fick öppning, 3 Eddie the Eagle, 4 Immigranta, lägger ut, kommer 5 Nadjit Zunin. Men det finns även nummer 1 Lozano de Quattro som faktiskt lyckas fånga upp nästan alla. Det var 3 Eddie the Eagle som till slut var för snabb. 5 Nadjit Zunin finns där på utsidan. Per Lennartson får stötta honom lite den första biten och kryper ner i rygg på ledaren. Ja, och det gick väldigt snabbt första 200 meter. Nummer 3 Eddie the Eagle på all spetskampen. Här i täten efter den första kurvan leder före 5 Nadjit Zunin, 1 Lozano de Quattro, sedan 4 Immigranta, med halvvarvet efter kilometertiden 08.06. Och nu då ner på tempo, dubbelt samman, Alessandro Gocero och nummer 10 Dorcera som går ut till attack. Och då gick han ut i andra spår, Lozano Puerto och Tobias Gustafsson. Och tredje ytter för 4 Immigranta, 3 på innen över 9 pass och fjärde ytter för 6, The Winner Take It All. 50 ytter till slut för 2 Dramper, där bakom i andra spår 11 Master of Zone och 12 Dynamite Sensation har galopperat. Ut då på sista bort i långsidan. Det går dramatiskt mycket långsammare i det här ögonblicket. 3 Eddie Riegel och Mikael Lundborg har dämpat tempot avsevärt. Nu på gång ut i tredje spår, nummer 6, The Winner Take It All. Med bakom även 2 Draupner. Första 1000 efter 11 och 8. Det var markant temposänkning. Och Tobias Gustafsson som håller sina kvar i andra ytterhet och Sanna Ricardo. Ja, det kan bli det. Men nu skulle vara svårt att upp igen för mig i täten. Och rykt upp och händer sådär än så länge nummer 3, Eddie Riegel. Och längden är god på 10, Dolce As. Rygg på ledaren 5, Nadjet Sol. Först i tredje spår, nummer 6, The Winner Take It All. Där utvändigt i fjärde spår nu, 2 Draupner som försöker. Inne på upploppet, ledning för 3 Eddie the Eagle. Längden före 10 Dodgy As. Allt jämt övertag för 3 Eddie the Eagle. 10 Dodgy As försöker. Finns längden bakom 3 Eddie the Eagle. Allt jämt övertag. Mikael Lundborg från Danmark till Axvalla. Håller en runda med 3 Eddie the Eagle. Visst gör han det. Eddie the Eagle. Han vann spetskampen och han blev helt utmanad upploppet ner. Men han väljer att vika ner sig. Stora gratulationer till kretsen runt den här hästen. Ja, jag tror knappt att det är sant, Elin. Nej, det där var ruggigt alltså. Han sträcker på sig hela upploppet ner. Det var en jättebra prestation. Han trodde nog inte riktigt på det själv, Mikael Lundborg, här när han stod här med oss i studion. Han hade haft ett samtal med sin dotter Victoria att kan inte räkna med att vi bara ska gå ut och vinna på svensk mark. Det är mycket tuffare hästar emot. Kör du. Men här är jag. Här. Det där var häftigt. Vi ska se här, jag har Victoria med mig här faktiskt. Jag har lite dålig mottagning bara. Hej Victoria! Eddie vann! Ja! Va? Vi ska bara se om vi hittar en kamera också. Vi får svänga runt lite med kameran. Vi tar Matteus kamera här och mikrofon här. Grattis! Tack! Hur mår du? Ja. Tänkte du att sprang? Kan han ha sprungit med dig? Kan det vara det han tänkte på sista biten kanske? Ja. När du tränar Eddie hemma och sådär, tänk att ni har vunnit i Svenska Travligan, Victoria. Va? Kan du på något vis gå det och beskriva vad du känner just nu? Vad ska du göra med Eddie nu då? Okej, grattis. Här kommer Mikael Lundborg också. Va? Vilken grej alltså. Titta på Victoria, jag var glad på det här. Det känns i hjärtat. Jag förstår det. Du trodde väl på det här, men kanske ändå inte att det skulle räcka hela vägen, eller? Nej, det är ju så som jag sa innan. Han har tävlat i Sverige några gånger tidigare. Han har bara räckt till en gång, det var helt tillbaka under pandemin. Vann han lopp 150 000 på Jägers. Den dagen var han bra. Sen tävlade han lite grann i Sverige och vi tyckte han skulle vara bra, men han inte var bra några gånger. Och sen har vi varit hemma, det var ett fina lopp till han och så. Men
nu är det här liksom den här uppgiften. Jag har liksom sagt hela tiden att jag tror han duger brons när vi någon gång kommer dit. Om det fanns läge då ta med honom hit. Och som jag har sagt tidigare, om man ska vinna lopp, då behöver jag bara tur. Och vi fick till dem med sporten, hade vi haft på 12 idag. Det här inte suttit här. Men hur känns det för dig då? Det är helt uppåt. Det var öppnat efter Victoria. För mig känns det bara bra att vara tillbaka, kan tävla här. Ingenting jag heller vill. Det har varit sånt att jag flyttat hem. Vi har bara försöka bygga upp all nya 12 år på tävlingslisten. Så att vi försöker komma hit några fler gånger. Grattis. Tack. Nu är jag jättelångt ifrån min position. Det där var ju inte riktigt meningen. Men vi går vidare då. Vem ska vi till?